Dålig på intron. Dålig. Men jag kan köra introt. Ja. Hej, välkomna till mig och Lucas Iljo. Idag ska vi spela FIFA, det ska bli fett kul. Ja, du har ingen jättevidare erfarenhet. Vem är du till att börja med? Vi kan börja där. Jag är sportjournalist, jobbar på Expressen och gör bland annat en stor fotbollspodd som heter Toto Balotto. Mm. Sen kronikerar jag internationell fotboll i Expressen. Så att Champions League kväll. Och så ligger jag på helgerna. Och sen så skriver jag lite föreningsliv också. Du är fotbollstränare, va? Mm. Mm. Jag har ju också varit fotbollstränare, bland annat i AIK då. Jag har gått ända till FAA. Så att jag har ju en hel del utbildning även där. Gedigen utbildning. Dig som fotbollssupporter då, vi kan ta där. Du älskar engelsk fotboll. Nej, alltså det roliga är att det är 70% av allting jag krönikerar nu för tiden är Premier League. Ja, nej, men och det blir även så i Champions League. Så ja, men vi vill ha krönika på Liverpool eller Arsenal och sådär. Men den fotbollen jag har närmast hjärtat är den italienska fotbollen. Och framförallt Florens då. Ja, Fiorentina. Mm. Det är mitt lag. Jag kuskar runt på de italienska vägarna på tågrälsen hjälpt mycket under första delen av 2000-talet. Mm. Och då blev det så alltså. Mm. Det är ju en fantastisk resa ändå. Ja. Ja, Florens är en väldigt speciell stad och väldigt fin. Ja, det är faktiskt. Jag har en kompis som bor där nere. Oscar. En italienare. Ja. En av mina bästa kompisar bor faktiskt där nere. Så det är väldigt, väldigt trevligt. Jag har en fin halsduk från Pisa. Är ni polare från det här? Nej. Vi jobbade på posten, så hans mamma är svensk. Okay. Så han bodde i Sverige under något år, så flyttade han tillbaka till Italien. Så jag hälsade på honom, bodde mellan Pisa och... Är det en Pisa-flagga där borta? Ja, det är en Pisa-halsduka. Ska jag riva ner den där jävla pisset alltså! Fy! Pisa-merda! Du vet, det är den största hav. Vet du vad Pisa gjorde på 1300-talet? Berätta. Då gick de in och ströp liksom all import på floden Arno och såg till så att det var fattigdom och svält och folk dog och jävligt. Plus att de gick runt som sheriffen av Nottingham och tog skatt av alla. Så det finns ett uttryck i Toskana som heter Meglio un morto in casa che un pisano all'uscio. Som är hellre en död i huset än en pisano vid dörren. Så att vi som är Florens och Fiorentina. Hat som då går tillbaka till 1300-talet. Mm, det är mycket lokal konkurrens eller rivalitet i Italien. Ja, lokal patriotism, den är ju väldigt utbredd. Ja, man är ju snarare liksom staden, området, än vad man är liksom italienare. Mm. Nej, men jag var ju faktiskt och kollade på Pisa där i Serie C. Mm. När de precis hade åkt ut och de skulle upp igen. Det var en av de roligaste fotbollsupplevelser. Ja, alltså stadion där, när man stod där på långsidan. Mm. Och du ser tornet bakom. Mm. Alltså över läktaren liksom. Det var så jävla så här, perfekt. Ja, men det är mäktigt. Det är en sån här typ, en klassisk italiensk stadio comunale, en gammal kommunalstadion som ägs av kommunen. Så, nej, jättefint. Ja, nej, men och du streamar ju en del också, eller hur? Varje dag. Nej, alltså inte alls, men vi ska börja nu. Min Capitano Berra, jag kör mycket PUBG. Och alla är så, varför kör inte Apex, varför kör inte CS, varför kör inte det ena fjärde? Varför kör inte FIFA? Ja, men det har jag börjat göra. Mm. Alltså så här, vi kör PUBG och sen så vid 11, då brukar Berra sticka vår kapten. Då går vi av och så kör vi vad säger man, Pro Club? Nej, alltså när man kan vara 3, 4, 5, 6 stycken. Pro Clubs, ja. Mm. Pro Clubs. Så brukar vi köra lite Pro Clubs, sen gör vi 2 så kör vi det vi ska köra nu. Fot. Mm. Fantastiskt ju. Mm. Och då tycker jag vi hoppar in i det. Och jag skickar faktiskt en länk till din Twitch, för jag antar att du vill ha några som kollar på det. Även om du... Ja, alltså nu har ni inte varit igång på väldigt länge. Nej. Allting handlar om vad delägarna i squadden säger. Liksom. Mm. Om vi ska köra eller inte, för det blir någonting annat. Om vi sitter och pratar såhär. Vi har Jakob nere i Småland. Då ska han börja sjunga. Alltså. Så han måste lära sig, liksom, nu får du chilla. Mm. Alltså, så här, folk blir lite såhär, nu ser vi såhär. Bara spela liksom. Och så får vi se vad det blir. Ja, det är grymt. Och jag vill också ta upp en grej. För du driver ju Sveriges största sportpodd. Ja, mm. Ja, den är störst. Vi säger sport, det är en fotbollspodd, men vi säger sportpodd bara för att markera. Ännu att liksom, större, såhär, liksom. Vi är överlägset störst. Nej, det är ingen som är så nära. Ja, men det är nu ska fan... Niva starta podd, såg jag, så han kommer väl komma och hota. Vem tar Niva, ja? Ja, den blir jobbig, men det är lite annorlunda. Ja, alltså, det är ingen konkurrens. Jag menar bara att den kommer ju också bli... När avsnittet släpps kommer många lyssna. Ja. Jag också. Har Lund börjat ut lite, eller? Trötta gäster, va? Är det så? Ja, vi skickar den hälsningen till Lund. Och jag vill också ta upp en grej, för ni pratade ju om det här förra veckan. Gusten tog ju upp
Och vilka jäkla muppar vi är som sitter och spelar FIFA och tar det på allvar. Och du försvarade oss lite där för en stund. För jag var en av dem som deltog i den här landskampen mot Spanien. Och alla som tittar här är ju också väldigt intresserade. Så vi känner ju oss lite så här, vad är det här för jäkla mupp som kommer? Vad var han sa för någonting? Nej, men alltså jag tror att hans problem, jag tror han kallar det är inte på det, vad då sitter och han menar på. Alltså, det är ett riktigt sextalistbeteende. Att säga... Ja men vadå, ni sitter och spelar lite tv-spel. Vadå Sverige-Spanien? Alltså, han har inte hängt med e-sportens utveckling. Han fattar liksom inte att Viasat har en egen e-sportkanal. Är den vad den är? Alltså jag följer e-sport så här. Kolla YouTube och så vidare. Men nej men så han är ju brådmogen i grunden, Gusten liksom så där, och skriver, är ju mer av en sextalist än vad han är en närmare 90-talist liksom. Och så skulle han racka ner på det. Men han har inte fattat grejen. Och framförallt så kan du inte jämföra dam- och herrfotboll. Du kan inte jämföra fotboll med e-sport, oavsett om det är FIFA eller CS eller vad du spelar. Och det är hans problem, att han jämför. Ni jämför inte, ingen annan jämför. Nu är det så här det ser ut liksom. Det är klart det finns en tydlig koppling med att det är fotboll. Ja. Men det är ju långt ifrån samma sak. Det går inte att jämföra. Alltså det jag tror i grunden som det gör, alltså för kids och alltså brett, det är att man lär sig spelarnas namn, lagen och sådär. Skapa ett fotbollsintresse. Ja. Det är FIFA väldigt bra på, att spela på fotbollsintresset. Definitivt. Det skulle jag säga är bortom supporterskapet liksom så här, för ditt lag, så är det nog den största liksom så här, faktorn till att man fördjupar sitt intresse för fotboll. Det skulle jag nog säga. Jag tror också det. Men nu tycker jag vi ska hoppa in FIFA. Nu har vi ju spelat in. Vi har snackat skit i 11 minuter. Alltså. Jag satt, när Bojan var här förra året så satt jag och pratade 20 minuter om Manchester United. Och det var många som ville skippa det, men andra gillar ju att prata om det. Ja. Vi ska spela draft i alla fall. Och vi ska få det bästa laget på... Ja, det här jag tänker. Det var ju många fina italienska formationer här, säger jag ändå. Mm. Vilken tycker du vi ska lira med? Alltså, generellt sett gillar jag 4-3 olika varianter liksom. 3-5-2 skulle kunna vara någonting också. Men alltså, jag tycker någonstans att du får vara lite kapten. Jag vill vinna det här. Jag vill göra en bra match liksom. Du vill göra en bra match. Vad brukar du spela? Men då är det den här mest stabil skulle jag säga, utav de här fem. För det är bara de här fem vi får välja på. Du tänker på att jag är riktig nybörjare. Ja, absolut. Men vi kör på den här och så är vi någorlunda. Vem har varit vassast som varit här och hälsat på, som inte är liksom e-sportare? Vassast? Det måste vara Martin Åslund. Fan, vi spelar ju ut folk, han och jag. Men jag tror att han spelar lite med sina barn. Han lirar nog lite med kidsen. Ja. Vad tycker du här då, Messi? Fast han skulle aldrig erkänna det. Nej, det är det som är grejen med honom. Men fråga mig vad är det här? Lagkapten? Ja, det är den bästa spelaren skulle du säga i vårt lag. Är det viktigast att ha bästa spelaren som lagkapten? Nej, alltså lagkapten spelar ingen roll i FIFA. Nej. Utan det, nej. Nu ska vi bara jag ta menar det. Bästa spelaren. Jag skulle ju kört... Ja, men kör det. Messi. Yeah. Messi är rätt fin. Han är bra. Och nu ska vi alltså koppla antingen La Liga-spelare eller en italienare då såklart. Och då har vi ju... Eller Argentina såklart. Han är inte italienare. Så då har vi alltså Icardi till exempel. Och sen har vi även Griezmann som skulle... Vad är din historia med Icardi? Vad tycker du om honom? Nej, men jag har ju följt ända sedan där bilden kom ut på han och Maxi Lopez och Wanda Nara, Maxi Lopez fru, på en båt utanför norr om Sicilien. När de satt allihopa tillsammans en månad, eller Icardi satt så här, han var liksom tredje hjulet, så satt Maxi Lopez och där. Sen en månad senare kom det fram att Wanda Nara och Icardi hade en affär. Först rykten, men sen så blev det officiellt ganska snabbt och han tatuerade in liksom Wanda på hela nere. Det tog 2 månader. Sen har det här varit igång, en konflikt. Och nu senast så sa faktiskt Maxi Lopez att han var redo att lägga liksom bort stridsyxan. Men om man... Liksom, okej, det kan man tycka bara är se och hör och skitsnack och rykten, skitsamma vem folk ligger med. Men faktum är att det här har påverkat honom. Landslaget, han har inte fått några stora triumfer där, han har inte kommit med i landslaget. Det sägs att Messi inte har velat haft honom där och att han är nära vän med Maxi Lopez sen Barcelona-tiden. Inter också liksom. Och sen blev ju hon hans agent, så sen blev det ju en annan problem. Jag säger att problemet med Maxi Lopez och allt det där har nog skalat hans hans anseende i Argentina och så, och dessutom om man har kommit med i landslaget inte. Sen Wanda Nara har ju blivit hans agent och det har ju inte blivit bra. De har ju fattat en massa felbeslut. Men nu är han i PSG, han gör mål. Jag tror att det är en miljö som passar. Men vi kör Griezmann då. Ja. På den. Så då får vi en bra länk. Eftersom att han spelar i samma klubb så får en extra bra länk. Bra. Och Mbappé är ju en fransk länk mellan dem också. Vilken jävla lirare det är. Ja,
alltså, ja, men han är ju, han är ju som Erik, han är ju som Erik Niva sa liksom, han är ju den spelaren som kommer fram på slutet som har haft liksom störst impact på en. Man känner, absolut. Wow. Alltså med hans snabbhet, ja. Och sådär. Oj, här blev det lite svårare. Nej, jag tycker att det är enkelt. Ja. Jag tycker att det är Milinkovic-Savic. Nu vet jag inte vad han har för stats här, om han passar in i ett balanserat lag. Men Christian Borrell, min gode vän och kollega, kallade honom för världens bästa fotbollsspelare bakom Messi och Ronaldo. Mm. Och då, det var efter en säsong med Lazio. Efter en magisk säsong med Lazio. Ja. Ville United, alla ville ha honom sen. Det var 1 miljard. Sen gick det lite sämre. Sen har det gått lite sämre, om på väg tillbaka igen. Han är en riktigt bra fotbollsspelare. Ja, men vi får se. Men du vill spela med honom då? Ja. Kan vi köra en italiensk vänstersida då kanske? Ja. Den andra scenen, då vill vi gärna ha en fransk eller La Liga-spelare här. Ja. Och då tycker jag, okej, fransk eller ligaspel, det finns inte så mycket att välja på eftersom du... Det är Pogba eller De Jong? De Jong är ju holländare och spelar i Barcelona. Mm, så han får en fin länk med Messi om vi sätter honom där. Ja, okej, det blir bra. Ska vi göra det? Ja. Vad tycker jag om Allan? Det är ju en väldigt fin fotbollsspelare också. Jo, ja, men det är liksom så här fint till en viss nivå. Man överskattar, jag tycker man överdriver lite. Det är lite hipster och så här, vad fan är det Allan? Ja. Han är grym. Men nu pratar vi om liksom världsspelare. Du är lite salty på att han inte spelar i Fiorentina, men... De Jong. Jag har en viss link till De Jong. Jag tänkte på, vad heter det, på Allan just nu. Men... Verdi kom in, Simone Verdi. Ja, men jag spelade Napoli tidigare och han har gått till Torino. Verdi. Ja, jag vet. Men just i draften så är det gamla klubbadressar med en anledning. De får skärpa sig helt enkelt. Så har vi Alexandro. Varför att Gusten hatar Jordi Alba så tycker jag att vi ska med Jordi Alba. Ja, men det tycker jag. Vi köper den. Jordi, in med honom. In med Jordi Alba. Ja. Jag har liksom inga problem med honom. Det, han har inte legat med din tjej. Det är någonting med hans uppsyn som inte gillas. Oj, Manolas, givet. Måste ha grekiskt inslag alltså också. Fan, jag tycker synd om grekisk fotboll. Går alltså, ju så jävla mycket på knäna. Han ser ut som en 45-årig agent, för fan. Ja, det är en dålig bild. Alltså, Manolas är fin. Alltså. Ja, han är otroligt fin. Då kör vi Manolas då. Fin italiensk länk där också. Ja, precis. Spelade i Napoli och köpte så Roma i somras. Oh, får man ta Jan Oblak? Det är klart att vi tar Oblak. Jag älskar Oblak. Då får vi en La Liga. Han är också så här, han är högsta rated målvakt. Är det så? Ja. Han har inget väsen av sig. Tonelli har vi här. Tonelli, han är ju från Florens. Ja. Han är från San Frediano till och med, där jag bodde ifrån. Så det är lilla kvarteret, Oltre Arno säger man, bortom Arno. Så du är ju bra polare med honom. Man kan, alltså, vi har definitivt någon slags koppling med via kompisar och sånt där. Så att Tonelli, in med honom. Mm. Ja, men in med honom då. Han har inte spelat så mycket fotboll på senaste åren, men det är fan skitsamma. Skit i det. Carvajal här eller? Nej, jag skulle ta Kimmich. Alltså, vi har ju noll tyst. Vi måste ha lite länkar också, det är det som är grejen. Vad är länk? Är de bra eller? Ja, det gör spelarna mycket bättre om du har en länk mellan dem. Så det är därför vi behöver tänka lite på kemin och sånt. Okej, nu har vi inte jättemycket länkar ändå. Alltså, eller det finns... Ja. Vi har ju Carvajal som ändå spelar samma liga som Messi. Det är det. Jo, oh, men det, länken är ju långt bort liksom. Nej, ta Kimmich. Fan, vi tar Kimmich då. Ja, vi vill bara ha Vi gör så här för att vara lite lockor då. Ja. Vi byter kant på Kimmich och Alba. Ja, okej. Okay. Ja, det är bra. Då får vi liksom en komma in med höger fot. Ja, men precis. Kommer de komma upp mycket våra ytterbackar? Ja, vi får väl se. Det beror lite på hur vi styr dem. Nu så har vi en bänk här. Vi kan få in någon som gör startalvan lite bättre. Ja. Till exempel här fick vi Allan igen. Vilken lirare. Mm. Det är bra när någon har sprungit sig trött ju. Ja, men precis. Och sen... pumpar vi vidare. Vi bara tar någon service här. Det här är en Halloween-kort som det kallas då. Aha. Han är en fin spelare. Det är ju roligt ju. Ja, de har ju lite olika promos liksom. Det gillar man ju. Fick vi Sala att kunna slänga in på från bänken också. Ja, det är helt okej. Han kommer ju komma in, definitivt. Ja, alltså. Så Dybala också. Är han bra rated eller? Dybala tar vi. Dybala. Ja, du gillar honom. Ja. Är inte han lite överskattad ändå? Alltså, just nu så här... kanske lite, men rätt miljö så tror jag han kan bli superbra. Mm, och så har vi Alejandro Gomez också. En inform på honom också. Bernardo Silva är också väldigt, väldigt fin. Är det också en hipsterspelare? Nej, tycker jag inte. Den ligger liksom lite under. Man pratar inte så jättemycket om honom, men han är otroligt bra. Mm. Sen kanske han är lite hipster. Hadji. Hadji och Hadza. Alltså. Han sonar ju på gång. Vill du spela med Hadji? Tycker jag. Gillar Hadji. Hadji. Har du kollat in alla ikoner som finns i spelet? Nej, jag har inte gjort det. Här har vi finns på. Inzaghi. Han finns. Mm. Ska vi ta en titt på hans stats efter det här kan vi göra? Ja, det kan vi göra. Ja. Matuidi, Piqué. Vad har vi för mittbackar? Vi har inga vidare mittbackar. Vi kör Matuidi då. Mm. Det är bra. Ja, det är fint. Ja. Och Khalil fick vi till och med det. Ska vi testa? Nej, man får mindre kemi man kör nu. Vi ska ha en till målvakt också, vet du. Mm.
Och det blev ju ingen stjärna här inte. Nej. Nej. Det här kommer gå åt helvete, fullständigt åt helvete, men... I kemin eller? Ja, kemimässigt. Vi har 72 i kemi. Vilket är en utmaning, minst sagt. Ja, okej, ja, men det är bra. Vi behöver utmaning. Vilka kommer vi möta här nu? Vi kommer möta någon random online, liksom. Mm. Så att... på Nordeuropa, eller? Ja, förhoppningsvis. Mm. Ska vi se här vad vi har för tränare också. Känner du till? Vad kan du berätta om Blechmiller? Vad sa du? Vad kan du berätta? Inte mycket, alltså. Nu ska vi se. Vad fan är det här? Nej, det här är svagt. Fick vi? Det här är svagt, hör du. Ta Blechmiller, då. Ja. Tyska, ja, då får vi ju lite länk till Kimmich också. Mm. Ja, ja. 73 i lagkemi, det är fantastiskt. Vi kan upp den lite med honom då. Mm. Ja, men det är ju så här att spelarna har ju olika versioner i alltså de här ikonerna från vilken period det var. Mm. Så då kan man ju ta en titt på Filippo Inzaghi här, hans 85 ratade kort. Det är också en av de mest överskattade genom tiden, skulle jag säga. Filippo Inzaghi. Ja, men han har ju det där som är så svårt att förklara. Mm. Alltså, att hela tiden stå rätt. Men det handlar ju om ett rörelsemönster också. Det handlar ju om att det, alltså det finns en skicklighet bakom. Hälften av att han hans mål skulle inte tas bort om det fanns VAR på hans tid. Jag tror ändå inte det, alltså. Ja, men han är inte jättefin. Alltså, du säger anfallspositionering 97. Mm. Det beskriver ju en del av det du pratar om. Det, och det är också en talang och det är skicklighet. Alltså, det ska man inte underskatta. Det finns så mycket inom fotbollen som man inte det var en väldigt, väldigt smart spelare. Bara bra på att träna. Jag tränar mina tjejer allt mycket. Ali Amini på fotbollsakademin brukar säga till mig så här. Ni måste träna på att träna. Mm. Jag menar, lite som så här, när du börjar med friidrott när du är 6-7 år, då börjar du stretcha dig ändå. Det är för att du tränar på att träna, så du vet hur du ska göra. Du övar in beteende. Och det är han uppenbarligen liksom, ja, bra på sin. Och det här kortet är från hans Atalanta-period då. Ja. Det är precis när han gick till Juventus. Just året då. Efter. Just det, 25 baljer då. 25 baljer på 34 matcher innan i Atalanta. Det, här, det är liksom statistik på honom som inte går att ta bort. Alltså det är inte extremt jävla bra. Och han var inte jätteteknisk, han var inte snabba spelaren. Men så han gjorde, vad ska jag säga, han var en av de som fick ut mest från sin talang, om vi säger så. Ja, det var han, definitivt. För jag bara komma strax. Jag har en annan grej med mig här. Jävlar. Jag gör mig lite rädd nästan. Han har en present till dig. Oh! När du pratar om Inzaghi, kolla här. Fy fan. Den är ju snygg ju. Ja, den är skitsnygg. Ja, tack så jättemycket. Vad gullig du är. Ja. Vad snällt. Tack. Ja, men den här... Therese Strömberg skulle bli så himla glad om jag hade på mig den här när hon kommer. Ja, men hon brukar vara här ibland. Eller? Ja, hon har varit här två gånger. Så ja. Hon kommer komma hit under hösten också. Ja, men då får du ha den på mig. Jag måste ha den här på mig då. Jäklar vad glad hon kommer bli. Ja. Ja, men tack så jättemycket. Härliga pippo. Ja. Då tycker jag vi hoppar in i FIFA-matchen. Nu har vi yes. Sitter och helvete. Ja, skynda här lite nu. Så ska vi, du och jag spelar med varandra, vi spelar med AIK direkt. Det är inga problem med det, va? Nej, det jag såg att AIK tvärtom. Som bakgrundsbild yes. Följer du egenaget någonting? Ja, absolut. Följer jag på sociala medier. Jag har inte sett så mycket matcher. Men det är ju mest för att jag har tre barn och jobbar väldigt mycket. Mm. Men jag följer er, absolut. Och varje match ni spelar så sitter jag och håller tummarna. Mm. Blir glad när ni vinner. Det är bra, det är bra. Vad var jag skulle säga? Sen tycker jag att det är jättekul att kolla på e-sport, ska jag säga. Så att det kommer bli mer och mer. Mm, det är bra, e-svenskan var ju väldigt rolig att spela förra året. Ja, let's go då. Du är blå. Yes. Jag är röd. Du spelar Xbox normalt. Ja, så. Du kommer hit med en Xbox-kontroll och jag frågar vad fan gör och vad händer här? Vad är det? Det är domans spray. Vad händer? Nej, den är över, det är lugnt. Nej, ja. Men de sitter lite längre ifrån. Du är lite tajtare på Xbox. Du tar den här, du får en... Ja, vi etablerar passningsspel då. Det kan vi göra. Messi. Lite längre. Lite för hårt. Jag fick den här på vänsterfoten. Jag snor den här. Nej, han blockar mig. Bort tror jag. Nej, skjut! Jag sköt på första touchen, man sköt aldrig. Nej, bra spel ändå, bra spel. Du vill ha bort det, men jag såg det komma upp där. Ja, ja, bra, bra. Snyggt, snyggt. Ja, men den har jag fan. Den har jag. Här kommer möter. Snyggt. Det går Skövla. Verdi, nej, vad dålig. Det är svag, det är svag. Ja, det är bra. Vi, det känns som att vi förstår varandra rätt bra. Ja, stöter bort sig, sorry. Malas. Hålla. Ja, det är Pelé alltså. Långt! Ah, Kikazo! Han är för snabb, Pelé. Det går inte. Nej, jag stötte bort med det här. Jag tar. Ja, det är svårt. Man ska inte kliva upp i mitt bakom. Du, jag kan inte samtidigt ta upp. Va? Nej, jag vill ha bollen. Skjut! Nej! Vad händer?
Fan! Du måste skämta! Det är bra avslut, alltså, Albas... jag lägger den i bort ju. Var det Jordi Albas höger där? Nej. Alltså vi slaktar ju de här, vad vill de liksom? Ja, jag tycker vi sätter in Sal istället för Verdi i halv. Mm. Mycket bra tacklad. Va? Nej, vad händer? Nej, men din Pelé alltså. Fan alltså. Alltså jag trodde jag hade den där ju. Jag trodde jag med. Alltså försvaret inser jag efter att spela, alltså det var ju FIFA 99 när jag spelade senast. Såg du den här bilden på Buffon när han såg ut FIFA 99? Ja, jag såg den, du retweetade den. Ja. Shit, vad snabb han är. Jag säger det. Ja, men den var ju tvungen att slå direkt på. Jag trodde jag kunde driva mer den där. Nej, det är Pelé. Borta, borta, borta. Men vad händer? Vad händer? Ja, det är tuffa tider. Det här går inte. Det är tuffa tider. Ja, men det är bara 30. Vi måste ta över det här nu. Ja, men kom igen nu. Ja, fan. Hade den där suttit i det där stolpskottet bara så hade vi haft 1-1. Ställde sig ut 2-0 på kontringen. Ja, men det är några rookie-misstag här känner jag också. Men vad händer med passningarna, gubben? Ja, men vad händer? Jag tycker de är så jävla svaga på kvaliteten alltså. Jag tycker det är ett bra beslut ändå. Ja, men vi behövde få en lång boll liksom. Vi behövde komma upp lite. Upp och pressa. Åh, sombrero. Men varför slår... Jag halkar på den här jävla kontrollen, vet du det? Det är kontrollens fel. Ja, men jag halkar med vänstertummen. Ja. Så ja! Kom då. Oh, vad viktigt, Verdi. Ah, så otroligt viktigt i en halvtid. Ja. Alltså, vi ska ha de här jävla gubbarna. Ja, vi har det. Catania, merda alltså. Kom igen nu. Den har vi, offside. Kolla på den bollen! Nej, vad är det för touch, Messi? Vad är det för touch? Det är Verdi alltså. Är det för att jag trycker på snabbknappen? Ja, jag tror det. Ah, jag trodde han hade den. Är det Verdi? Ja, det var han ska Verdi. Ut ja, han ska alltså. Ut i halvtid. Även fast han gjorde 3-1 målet här. Fan, tänk vad det får 3-2 där också. Vilken pass. Ah! Ah, ja, men vi har det. Nej, men jag tänkte så här, men jag tar den lite längre och sen pang. Mm. Och istället så får han den så långt ifrån. Mm. Tara! Oh, vad viktigt! Bom. Messi! Ja, men det har vi då. Kom igen. Där körde jag taktiken. Ge bollen till Lukas. Få bollen, ge den bara. Ja, men det är bra passningsspel. Ja, men där har vi. Jag drog bort där har vi. Där har vi. Ett mål bara. Vem är Pelé? Den har jag ju för fan. Nej. Nej, du skämtar. Vad är det ens för mål? Nu måste skämta. Vad är det ens för mål? Nej, för jävligt. Han är bra vänster, Bale, inser när han gör det där då. Hade haft ett kemi på målvakten kanske. Så han, han har ju inte hjälpt oss jättemycket Oblak alltså. Nej! Nej, bra försök, bra försök. Alltså, jag håller den lite för länge, jag hör. Det är det som är grejen. Ja, lite för mycket kraft. Alltså, du ser. Nej, vad händer? Ser ju snabbare. Nej! Är det Bale? Det är Salah. Nej, men vad är det för lätta mål de får? De skjuter ju bara. De bara skjuter. Det var inte meningen. Jag får tillbaka. Nu har du den! Nej! Inte ens ett skott. Ja, men... Så. Nej, bra. Skjut! Tusen! Nej, bra. Jag sätter den här. Nej. Rimkrysset. Sanslöst. Inget ville sig. Nej, men alltså han gick stolpe in liksom. Jag tycker att det är lite stolpe ut den här matchen ändå. Det är... Ja, men... Det är ändå 5 i baken liksom. Ja, men kolla skottstatistik och liksom... Samtidigt kan jag känna att vi... Att jag på... Alltså i försvaret känner jag... Också nu när jag har kört de senaste dagarna känner jag alltså, att det blir bättre och bättre. Mm. Jag börjar fatta tajmingen lite. Jag gick ju bort med någon gång med Manolas där i början. Mm. Som inte var så bra. Ja, men precis, men man lär ju sig, det tar ju tid. Liksom. Sen målen han gör det andra här när vi ändå får vi kommer i fatt. Så det är ju bara långskott. Ja. Nej, men man får säga bara hatten av till honom. Det var väldigt kul att spela med i alla fall. Jag hade kul i hela matchen. Ja, jag hade fett kul. Alltså. Jag känner bara, nu är det bara att gagga på. Det är bara att pumpa här. På. Jag kommer att lämna en länk till både din Twitter och din Twitch, tänkte jag, i beskrivningen. Mm. Och glöm inte att gilla den här videon. Kan vi få 1000 likes på den? Det tror jag fan. Det hoppas jag verkligen. Ja, 1000 likes. 1000 vad är mest? Vadå var inne? Hittills bland sådana som har varit här och testat. Oh. Det vet jag faktiskt inte. Det var bojen eller någonting. Ja, men 1000 likes i alla fall vi ska få. Och glöm inte att subscriba på min kanal också. För mycket mer sånt här i framtiden. Ha det så bra. Ciao.